PS4. Det ska byta skjorta igen, vad säger ni? Det är okej. Vitt, det är snyggt, men det är lite sådär halvsoft. Vad är klockan? Ja, det är jävligt sent. I saw you stretch out in the room tonight with a smile on your face and a teardrop in your eye. I could not find a flame on you, sweet honey. I burned my jewelry, I dangled down the street. Make you shut your eyes at every woman that you meet.